Vi kommer naturligtvis att prata med Ulf Kristersson och andra företrädare för andra allianspartier. Men vi har ju också gjort tydligt att vi inte avser att vara stödparti åt alliansen och därmed konservera blockpolitiken och konservera den på ett sådant sätt att det mindre blocket skulle regera. Men jag tror att i varje regeringskonstellation så kommer det största partiet i den regeringskonstellationen att göra anspråk på statsministerposten. Så har det varit i princip alla regeringar i Sverige och så har det varit i princip alla regeringar i Europa. Och det beror ju först och främst på den dynamik som finns i regering och regeringsbildning. Det viktigaste för oss kommer inte att vara vem som får vilken post. Det viktigaste för oss kommer att vara vilken politik en sån regering kan bedriva och vilket regeringsprogram man kan ha. Vi har ju ett uppdrag från de som har röstat på Socialdemokraterna. Det är betydligt fler än som har röstat på något annat politiskt parti i Sveriges riksdag. Och vårt uppdrag är naturligtvis att få så stort genomslag för den politiken vi gick till val på. Det räcker inte bara med att bli överens i två eller tre sakfrågor. Du måste ha något slags politiskt projekt också som regering. Men vi ser inte framför oss, och det var vi väldigt tydliga med innan valet, att resultatet av det ska bli att vi konserverar blockpolitiken istället för bryter blockpolitiken. Jag tror att vi kommer att diskutera många olika lösningar där Sverigedemokraterna inte får avgörande inflytande över regeringsmakten. Jag tror att det bästa för Sverige i det här läget är att vi strävar efter en lösning som bryter blockpolitiken och bryter blockgränserna. Jag vet ju ännu inte vad Ulf Kristersson kommer att föreslå. Du, i din fråga så ser du att det finns olika saker han kommer att föreslå. Det återstår vi vill att se. Men vårt besked inför de samtal som kommer att ske är tydligt. Och det är att vi inte kommer att vara med och bidra till konserverad blockpolitik.